Oh, Oi, aïe, oi, aïe, oi. aïe, aïe, Oh, oi, oi, oi. What's going on, ladies and gentlemen? Coming at you with Marcus. Today's challenge. Oh, fucking hell. Ah, din lilla robusta, alltså. Din lilla rotta. Så, nu kör vi. What's up, ladies and gentlemen? Presenting to you, Marcus Lundgren. Today we're gonna eat a fucking orange. Mellan höll jag på att säga, orange. Ja, en orange. Ja, men seriöst, grabbar! Ja, men förlåt. Jag skulle äta en apelsinjävel. Ja. En jävel apelsin. Jävel apelsin, det klassas som delikatess. Ja. Mina nötter! Vad var film? Oh my, dina nötter är kvar. Ett märke på dina nötter. Som ni ser så är Marcus en liten bitch. Alltså vi får ett kul intro i alla fall. Apelsin är klassad som apelsinskal. Klassad som delikatess i många länder. Så som Irak och Panama. Paraguay och sånt. Paraguay, just det. Paragon är en... Med socker på. Ja men ja, med socker på. Men nu ska vi inte äta med socker på. Nu kör vi en tävling med så kan äta upp hela jävla apelsinen först och främst liksom. Med skal. Är det kärnor i? 3, men alltså, 2, det som är i. 1, Ludde, är du preparat? Matte. En matte? Har du en booze eller? En vodka till dig och en Koskenkorva med lite mint till dig. Tackar. Jaha ja, nu har vi något att skölja ner med, vad säger du va? Ja visst. Och en fin glas också. Det var saftigt alltså. Det känns i buken redan. Åh, oh, det tar ju på halsen. Viewers discretion is advised. Okej. Okay. Hej. Ja, 3, 2, 1, kör! Måste du sälja skar? Ja. Ja. Jag blir yr av skaret. Åh fy fan vad äckligt. Where you at, brother? This nigga be crazy. Det är lite att det sticker. Va? Äckligt att tugga. Det är bara bäskt. Snart har du gått 2 minuter. Sa horan och sög vidare. Nej.